Hallå, hallå. Hej, får jag hälsa eller? Hej. Valentina. Valentina. Valentina, ja. Hej, hej, och jag är från Vallentuna. Haha. Vilken låt är du ska sjunga? Russian Roulette med Rihanna. Take a breath. Take a deep. Calm yourself. He said to me. If you play. You play for keeps. Take the gun and count to three. I'm sweating now, moving slow. No time to think, my turn to go. And you can see my heart beating. You can see it through my chest. That I'm terrified, but I'm not leaving. Know that I must pass this test. So just pull the trigger as my life flashes before my eyes. I'm wondering will I... Tack, vet du vad? Jag skulle vilja att du tar samma låt igen. Släpper nerverna. Och att du sjunger ut. Jag måste säga att när du tittar på mig när du sjunger, då blir jag generad. Du bara äger mig. Så att, yes. Take a breath, take a deep, calm yourself, he said to me. If you play, you play for keeps. Take the gun and count to three. And you can see my heart beating. You can see it through my chest. That I'm terrified, but I'm not leaving. Know that I must pass Tack. This test. Du är alldeles för pirriga nerver. Det gör att du hoppar i toner och grejer. Du har en jättefin röst. Du har ingenting att vara nervös för. Det är du själv som sätter käppar i hjulet för dig själv. Jag är jätteledsen. Du är jätteduktig men vi har alldeles för mycket nerver. Du är inte redo det här året. Okej. Tack för att du kom. Tack Valentina.